en påse bröd i handen. Hennes jobb tar aldrig slut. De säger hon är gammal, börjar bli senil. Då ler hon lite sorgset. De har ju rätt på sätt och vis. För hon tar hand om fåglarna på vintern. De vet ju att tanke. Ni menar säkert väl. Det finns såna som behöver mig, gammal som jag är. Så jag säger som jag brukar, jag tänker stanna. Stanna kvar. Om det inte var för mina vänner, så blev det nog.